Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på ett samtal med en förskola. En förälder frågar om hämtning, kläder och ett meddelande. Hej, det är Johan. Jag är pappa till Sara på avdelning Solen. Hej, Johan. Det är Karin på förskolan. Hur kan jag hjälpa dig? Jag fick ett meddelande i appen i morse. Jag förstod inte allt. Ingen fara. Vad undrar du? Det stod något om regnkläder. Behöver Sara ta med nya regnkläder idag? Ja, precis. Hennes regnbyxor är mycket blöta. Om du har ett extra par hemma får du gärna ta med dem. Okej, jag kan ta med ett par när jag hämtar henne. Det blir bra. Och en annan sak. Det stod att barnen går ut efter mellanmålet. När är mellanmålet? Mellanmålet är ungefär 2:00. Efter det går vi ut på gården. Jag hämtar Sara 3:00. Är ni ute då? Ja, troligen är vi ute. Du kan gå direkt till gården. Behöver jag ringa på dörren först? Nej, inte om du ser oss på gården. Men säg alltid till en pedagog innan ni går hem. Självklart. Jag vill inte bara ta henne och gå. Bra. Vi behöver veta vilka barn som har gått hem. Sara hade också en liten hosta i morse. Har hon hostat mycket? Hon har hostat lite, men hon är pigg. Hon åt lunch och leker med de andra barnen. Vad skönt. Ska jag hämta henne tidigare? Det behövs inte just nu, men vi ringer dig om hon blir trött eller får feber. Tack. Då kommer jag som vanligt 3:00. Det går bra. Ska jag ta med något mer än renbyxor? Ett par torra strumpor vore också bra. Torra strumpor. Jag skriver upp det. Perfekt. Tack för att du förklarade. Jag tränar fortfarande på svenska meddelanden. Det går jättebra att fråga. Ring oss när något är oklart. Tack så mycket. Varsågod. Vi ses i eftermiddag. Vi ses. Hej då! Bra jobbat! I samtalet hörde du ord om förskola, hämtning, kläder och barnets hälsa. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.